här är Dafos brandvarnare GS538. Det är en optisk brandvarnare med ett 5-års batteri. Den reagerar snabbt vid rök och ger ifrån sig en stark signal på 85 decibel. Den är försedd med pausfunktion, vilket ger ett ljudlöst läge i 8 minuter. Vi ska nu titta närmare på hur man monterar och aktiverar den här brandvarnaren. Förpackningen innehåller en brandvarnare, montageskruv och plugg samt en instruktion. För att aktivera brandvarnaren sätter man batteriet på plats, vänder på den och trycker in testknappen för att säkerställa att den fungerar. För att montera brandvarnaren använder man de medföljande skruvarna och fäster plattan i taket. Därefter klickar man brandvarnaren på plats och säkerställer funktionen ännu en gång.